Det här är till dig. Till dig som smsar i tid och otid. Det är till dig som gillar att umgås. Till dig som gärna vill ses. Det är till dig som sparar på roliga händelser. Och till dig som delar mer av... ja, det där. Det är till dig som vill fördriva tiden. Och som ibland tappar tiden. Ja, det är till och med till dig som gärna ringer. Vi har mobiler och abonnemang för alla.